Nu är det sen onsdag. Vi har precis bevittnat So Here I Am, eller Sivan som hon kallas i stallet. Skrälla till över 60 gånger pengarna, och att hon vann det kommer jag nog aldrig att förstå riktigt, Fredrik. Nej, det var väl inget som, hon hade dessutom ett åttonspår innan och hamnade fjärde invändigt, men trav är trav som de säger. Men ja, det är ju så. Det blev lite lång och trogen tjänst för henne. Ja, hon har ju som sagt sprungit mot många tuffa och äntligen fick hon ett lopp och det löste sig perfekt. Och det behöver du ofta göra ifall det ska gå hela vägen. Och nu kan ju du leverera en spik också i avdelning 1 på V64 som vi ska köra på söndag här på Solvalla. En spik i första avdelningen? Ja, det har inte jag någon spik att bjuda på. Ja, jag tycker det var lite halvöppet. Storlopp, sprinterlopp, ett supernoddy. Tidigt aktuell. Caddy Havana har inte vunnit lopp men var förbättrad senast. Lite på egen. Nine Points Ariel har ju gått jättebra men elfte spår 1600 meter tror inte jag på. Var är spiken? Ja, men jag hade inte tittat på loppet. Jag bara tänkte att du skulle öppna upp med en. Okej. Nu landar. Jag tänkte, fast var han hittat den? Ah, okej. Det är ett öppet lopp. Det finns ingen speaker i den första avdelningen. Jag vet inte om det är någon annan som du har spontant. Nej. Nej, det här är Nine Points Ariel bästa hästen, men elfte spår 1600 meter. Det krävs mycket. Det är ett garderingslopp helt enkelt. Fullt ut. I avdelning 2 på V64, här blir nog nummer 7 Romeo Lavec brakfavorit efter den senaste insatsen. Så bra ut innan, var mycket rejäl i loppet. 2600 meter, bara plusfaktor känns det som. Björn Goop har ju en häst med lite, ja, men lite styrka i sig, men den måste ju lära sig hålla ordning på benen först. Om den ska vara aktuell. 10 Merci är ju också lite för enkel, även om den kan smyga med spurt. Ukino Duvivier nummer 9 Westholms häst, den har jag inte riktigt full koll på. Har du någon uppfattning? Ja, den är rätt bra, men den är ju inte bättre än 7. 7 är ju jättebra. Ja, men den var. Du avslutar ju något våldsamt senast. Skit i tiden där senast. Han gick ju nog ruggiga sista 700. Det var inga snabba förhållanden heller den dagen. Så att, och det var rejäl typ. Love you. Det gillar vi. Love you. Love him. Sen är det kallblod i avdelning 3. Nu ska du få prata först, sen ska jag berätta vem som vinner. Ja, den jag har mest feeling för utav dem jag säger, det är, jag vet inte om det är den drömmen, Grändens Lomma som var ute förra året mot tuffa hästar. Står rätt så bra till i loppet, men har inte startat på ett tag och kan inte formen på den. Jag gillar den här 13 Gärdsjöviking, men det är 40 meters tillägg. Ja, det är de två som jag spontant fastnat på. Vad heter vinnaren då? I det här loppet, du hade någon. Ja, du har redan pratat om den. Ja, det är Gärdsjöns Lomma. Du tycker också att det är riktigt bra häst. Ja, det är dessutom Ulf Olsson den här gången på 4 Grändens Lomma. Ja. De är inte helt iskalla som kört innan, men det var inte det jag sa. Nej, du sa. Men jag sa bara det. Vi säger det också, Erik upp, ja, säger vi. Då kan det ha varit vilka bra kuskar som helst. Men nu är det Olsson upp och det är kallblod, ja. Och han kör väl mest kallblod av alla i landet. Det kan vi notera. Det kan vara roligt, men som sagt, den har inte startat på ett tag. Jag måste fila på och kolla av formen där. Det är nog ingen säker vinnare. Ja. Vi går vidare. Oj. Oj. Knepigt lopp liksom. Det är den som har lite läge, Nora Savage. Men jag tycker det är en hygglig häst, ingen stjärna. Apropå Ulf Olsson som kör. Luringen lite grann kanske kan vara den här. Vadå, jag menar att Olsson är hyggligt läge men ingen stjärna? Nej, jag tror inte. Hästokusk var tvärtom. Free to Dance. Rätt så bra häst. Var lite nummer 4. Var lite uppåt igen senast och kanske kan komma bra till innespår på tilläggsvolten. Sen är det lite Pave the Way från Larssons. Men det är ju tillägg och bakspår. Det är alltid tuffa. Caddy Geisha nummer 14 väntar jag ju på. Men Adina Master av farten. Nummer 9 har varit ute i tuffa. Och har ju kanske läget om. För jag ser att det är springspår på den och 20-fållan. Det kan vara roliga faktorer. Laurencio Romeo vann senast. Håller väl hygglig form i alla fall. Det blir några streck här.
Vidare till avdelning 5, och nu är det väl bara spika i alla fall. Ja, den där gillar jag. Och den var nummer 2, New Approach. Ja. Så vet ni vilken vi pratar om. Hörde ju, det var rätt så roligt inför när han gjorde debut hos Nurmos. Nurmos låg lite lågt, tycker hästen känns lite trög. Jorma körde ett jobb någonstans mellan 17 och 18 full väg. Och tyckte det var klart. Fick den där känslan att känna som inte Nurmos har känt liksom riktigt. Och vi som hade sett hästen innan då tänkte att funkar den bara här så är det ju bra. Den var så bra. Nu är det 1600 meter, det är väl möjligen en av mina. Men Jorma, han bara sör. Så att... Så att... Det finns en häst i det här loppet som är bra och det är Vick, nummer 1 där. Den är bra. Men jag tror inte att den räcker mot New Approach i alla fall. Nej, och framförallt när det ska avgöras över upploppet så är det nog mera tuffhet på New Approach. Så det här är omgångs bästa spik. Sista avdelningen på V64. Favorit blir... Ja, det är ju... Salsa Knight, nummer 10 kanske. Kanske. Eller Victory Line nu när det är kort väg nummer 7. Ja, Björn Goop sitter upp i sulken också där. Jag har en häst som jag fastnade lite. 9 Fager är där. Jag tycker den har gjort alltid Yngve Gustafsson som har kört själv. Kajsa har kört 2 gånger. Först 2 bakom i banus. Jättefin då. Vann sist från utvändigt ledan häromdagen. Och nu Klasse Sjöström. Det är väl riktig formkusk upp också. Sätter han på biken på den också, vet du. Jag sätter han biken på den. Nej, men jag skulle kunna tro att han gör det. Han har ju bikat med sig, Klas. Han, brukar, han gjorde det på Dashing Step, vet du. Jaha. Som vann. Ja. Man körde åt Lundin. Ja, Dashing Step i biken, det var inga problem. Han vann väl med 20. Ja, men det är ju vissa får ju känslan. Fan vad lätt det går. Fager är med det och formintryck som har varit på slutet. Och nu är det race. Vi nöjer oss och vi rundar här. Tack. Tack själv.